De sköt dem ju för att de säger det att sömnmedlet var slut. Det är ju jävligt illa och det får ni att tänka och bli lite orolig ifall man hamnar inom vården liksom. Man ska in på operation och bara, hur länge måste jag ligga på uppvaket? Ja just det, vi hade tänkt prata med dig om den saken.